Jag var faktiskt på väg till ovanför Åre. Jag tror det heter Snasahögarna. Jag skulle egentligen åka till Fettjofallen. Men det var så bra moln så då valde vi att ta Snasahögarna. Så nu får vi se hur det blir när vi kommer fram, men allt ser ut som att det ska bli bra. Grymma höstfärger, bra moln. Så vi får se. Men jag har nu själva filmgubben. Sitter och kör. Så träffas vi senare. Ja, då har vi gått ungefär 25 35 minuter. Ja, vi kommer upp hit till gränsen. Snasahögarna i bakgrunden där. Så vi går runt lite och kollar om det är fot och bilder. Så häng med! Detta blir jävligt bra nu! Det är bra ljud! Nu har vi hittat en ruta här nu då, med komposition som det heter. Så ska vi testa. Det jag söker nu, det är något ovanligt som ingen annan håller på eller har tagit eller något sånt där. Det är därför jag springer med kameran uppe i nulle hela tiden. Det är faktiskt bra det här då. Nej, det funkar inget bra. Det sista som jag höll på. Latcha med. Ska vi prova här då? Det kommer så in i helvete med vatten på linsen, va? Jag måste ju torka som en blådåre. Ja, som ni ser så är det evigt torkande. Ja, nu ska vi byta objektiv och förbereda oss för kvällen. Får vi se om det blir någonting, för solen går ner om 35-40 minuter, blir det nog bra. Så häng med!
håller på att ställa in slutartiden så jag ska få rätt vatten. Då har det storsnasan där då. Det börjar bli riktigt bra. Ja. Nu tror jag hittade en bild. Men nu är det fullt med vatten och skit på den här linsen, så torkar vi så kör vi en snabbis. Tror jag. Där. Så nu har jag ett polyfilter i näven. Och så när jag snurrar där så här. Tar det bort blänk från klippor och stenar och där. Men det verkar inte fungera nu för att nu är solens vinkel. Är fel. För att det ska fungera. Nu kommer jag byta ut det här mot ett ND-filter. Rätt cool va? Jag vet inte om det här är lika bra. Polyfiltret drar ju fram lite färg. Det är skiten av det. Får vi se nu då. Hurra! Då kommer man bli rätt bra ljus här. Så. Då väntar en stund. Så jag går upp och tittar lite om det finns något annat att göra. Den här ska gå rätt genom bilden. Och så döljer jag ju inte den där jävla stenen där. Nej, för fan, den är med i matchen den då. Så att det blir fan bra. Jag vill prova. Nu provar en panorama. Jävlar. Så får vi se hur det blir då. Men det är jävligt hårt här på klipporna som ni ser. Så. Ja, jag vet inte. Det är någonting att ha det där. Ja. Det tycker jag att det är. Nu ska jag prova en annan bild. Nu kan det vara risk att vi sätter oss på röven kanske. Nu har vi provat. Det är lite olika filter här med polfilter och så vidare, och det funkar riktigt bra nu då för att ta bort blänket på klipporna som jag håller på med. Men då måste jag ha ett ND-filter också, tyvärr. Det blir i slutet av tiden så jävla lång, så då har jag börjat laborera lite med ISO. Och det är aldrig bra för det blir det brus. Ja då, han är bra här. Tänkte jag bara vända på mig så här.
Nu har vi tagit sista bilden. Nu är vi uppe i isen som är ungefär 640-800. Och det är gränsen för mig. Så det börjar bli mörkt nu också. Så jag tror vi avrundar den här dagen. Så det här blir bra. Men det roliga av det här är att vi skulle åka till ett vattenfall som heter Petjofallet. Men vi hamnar uppe i Storövån. Och snasa högarna. Nu har vi en 4 timmars bilfärd hem. Så ja, vi rundar av här. Vi ser att du ska tälta här nu och fota. Då går solen upp där. Då lyser den upp de här fjällarna första ljuset så här. Så det blir riktigt nice det. Så ja, jag ska göra det här någon gång. Men då ska jag gå den här ån va. Sen ska jag gå mellan de två bergen. Kommer jag på andra sidan, då blir de här bergen mäktiga.